Björkman som bekant som hoppar in och ut i Kistunde. Så honom har ju plats. Sen har vi då Engström. Det är Jan Andersson som kommer med Björnkusten. Man får fråga om han har sett andra människor på platsen där. Så säger han, ja jag vet inte om jag kan fota att det var någon. Visserligen var det en i rätt snygga kläder som kom fram där och pratade väldigt mycket. Som jag uppfattade som hade glasögon, ganska snygg överrock på sig och klinaktig. Var kom han ifrån? Ja, han kom nog ifrån och så pekade han. Så han kom alltså på Sveavägen och gick på Sveavägen i Sösta och sa, han kommer fram sen och börjar prata då när vi satt i bilen. Innan du hade gått ur, ja just det, för jag har tagit ganska länge. Ja, vad säger han? Ja, han säger det. Ja, det är en svensk person. Ja, vad säger han? Jag hoppas att han var väldigt seg. Ja, han sa. Men han sa, det kan jag inte pågiva med. Han verkade ganska säker på vad det här. Det man pratade med sig efter. Han hade kvar hela tiden vad jag vet. Även efter att vi allt hade lugnat ner sig ambulansen han gick till det så är han kvar. Det är ögonvittnesskildning och vittnet Engström. Men vem kan han mena då den här Engström, den här personen i snygg överrock? Nej, Andersson menar Engström. Alltså han menar Engström, jaha. Ja, visst. Vi hör här hur spaningsledare Hans Holmer placerar Skandiamannen Stig Engström som vittne på mordplatsen kort efter att Palmes mördare sprungit in på Tunnelgatan, styrkt av vittnet Jan A. Lika troligt som det är att Christer Pettersson inte befann sig på mordplatsen som gärningsman eller som vittne, lika troligt är det att Stig Engström faktiskt befann sig där som vittne, sedd av andra vittnen. Vittnet Jan A, som satt bredvid Skevamannen, beskrev utöver vittnet Anders B och vittnet Jan-Åke S en person vars utseende stämmer mycket väl överens med Skandiamannen Stig Engström. Denna person ska ha kommit gående från det håll som Stig Engström själv uppger att han gjorde och kommit fram till Leif L och Jan A's Skeva och pratat. En person som Jan A beskriver att vara mellan 50 och 60 och som hade keps på sig. Så här säger vittnet Jan A i tingsrätten under rättegången mot Christer Pettersson. Men vi får vänta en stund och så har vi då den här taxibilen framför oss också. Va? Sen när det blir grönt och då svänger vi över bägge två. Va? Men vi har väl lite problem att komma över där så att man sitter med telefon också samtidigt. Va? Är du någonsin ur bilen? Jo, jag går ur sen efter ett tag. Men det, för att då börjar det strömma till mycket folk. Men det har polisen kommit då när du går ut? Nej, de har nog inte hunnit fram än riktigt. Det är den här killen i blåa täckjacka, va? Mm. Han kommer väl fram till bilen sen när jag sitter där och väntar liksom. Men man får lite ur och vi frågar väl om han, du måste ha sett någonting, va? Pratar du med någon annan person här på platsen? Ja, det kommer fram någon äldre karl. Ja, sen var det väl ytterligare någon som bara helt plötsligt dök upp där som pratade väldigt mycket, tycker jag. Men också sen då försvann. När du talar om mannen med keps, åsyftar du den här mannen som... Nej, det var en annan. Det var en annan person. Kan du ta om det där, hur det var med den här mannen med keps? Ja, det var en äldre man. Mellan 50-60 års ålder. Jag har tidigare också pratat om den spänsliga person med beige eller ljust plagg som Lisbeth Palme säger sig ha sett cirka 30 meter norr om Sveavägen som avvisade hennes försök till kontakt och hjälp. Denna person stämmer mycket väl överens med vittnet Jan-Åke S som också stod och pratade med Jan A. Så här beskriver Lisbeth Palme denna spänsliga man som står norr om Sveavägen. Också det från tingsrätten 1989. Sen ser jag att Olof sjönk ihop och jag bestämde mig för att försöka söka hjälp. Efter det att Olof sjönk ner ser jag någon mot hörnet som stirrar på mig. Hur långt ifrån stod han? Det går inte att mäta upp. Det måste ha varit väldigt nära. Kanske 5 meter bara. Han står och stirrar på mig, Olof. Kan du säga något närmare? Han är ungefär 180 centimeter lång. Med uppdragna axlar och mörk jacka. Som jag uppfattade som mörkblå. Marinblå stirrade.
Ljuset föll på något sätt på den här platsen. Skuggningar då. Jag gjorde då den bedömningen att jag hade ingen hjälp att hämta där. Jag uppfattade ju att skotten kom från längre håll. Då vände jag mig mest bakåt. Och det kom någon som såg spänslig ut. Det var en man. Han vred sakta på huvudet när han förstod att jag sökte hjälp. Som om han avvisade den hjälpen. Sen såg jag inte honom mera. Kommer du ihåg någonting mer om den personen? Klädseln? Ja, det var nästan orangeaktigt ljus där som gjorde att det var svårt att uppfatta färgerna. Jag uppfattade som en ljusare midjelång jacka. Jag såg egentligen inte ansiktet tydligt. Men han gav ett spänsligare intryck. Det här var en mycket kort tidsrymd. Det började komma folk. Jag uppfattade att den person som jag sett stirrade. Jag sökte hjälp. Det är denna man som man i dokumentären 30 sekunder vill få att framstå som Christer Pettersson. I så fall skulle Christer Pettersson stått cirka 30 meter norr om mordplatsen i ett ljust plagg. Mer troligt är att varken Christer Pettersson eller Stig Engström var Palmes mördare. Och därmed går Palmes mördare fortfarande fri. Det fanns en bekant som hoppade in och ut i Kingstone. Så honom har ju plats. Sen har vi då Engström. Det är Jan Andersson som kommer med Björnkusten. Man får fråga om han har sett andra människor på platsen där. Så säger han, ja jag vet inte om jag kan fota att det var någon. Visserligen var det en i rätt snygga kläder som kom fram där och pratade väldigt mycket. Som jag uppfattade som hade glasögon, ganska snygg överrock på sig och klinaktig. Var kom han ifrån? Ja, han kom nog ifrån oss i pekaren. Så han kom alltså på Sveavägen och gick på Sveavägen i Sösta. Han kommer fram sen och började prata då när vi satt i bilen. Innan du hade gått ur av just det. För jag har tagit ganska länge. Ja, vad säger han? Ja, han säger det. Ja, det är en svensk person. Ja, vad säger han? Jag har uppfattat honom som han var väldigt säker på min sak. Han sa, det kan jag inte pågiva med. Han verkade ganska säker på vad det var. Det man pratade med sig efter. Han hade kvar hela tiden vad jag vet. Även efter att vi allt hade lugnat ner sig i ambulansen han gick till väg så är han kvar. Det är ögonvittnesskildning och vittnet Engström. Men vem kan han mena då den här Engström, den här personen i snygg överrock? Nej, Andersson menar Engström. Alltså han menar Engström, jaha. Ja, visst.